Hej alla fans på Jon Henriks sidan. Det är admin Maria. Och jag gör det här för både mig, Alice och Åsa som är admin på samma sida. Och det är så roligt att sidan har ökat med så många fans. Och det är ju ett tecken på att det är så många som verkligen älskar och tycker om Jon Henrik. Det här är ett ställe som jag brukar åka till när jag vill vara lite i fred. Det är en liten sjö. Och jag vill visa er också att hösten är på väg. Den har skiftar väldigt nu. Träden och... Och ni ser vad spegelblankt är. Det är fantastiskt. Och sen spelar jag såklart min favorit Joik med Jon Henrik, My Home is My Heart. För här känner jag att här har jag mitt hjärta. Och det är i naturen. Och jag tackar er alla som är med i Jon Henriks fanklubb. Där Alice, Åsa och jag sköter om. Vi vill tacka alla som gör inlägg, lägger ut bilder och ger fina kommentarer. Jag tackar er. Jag önskar er en bra helg. Kram på er. Hello, all friends, all members in Jon Henriks fan club. It's Maria, admin, and I do this for as Alice and Osa as well. They are admins. We three are helping together with this page. And I am in a place that I love so much to be alone. And it's a small lake. And it's beautiful, and you can see the forest have changed color now, and it's gonna be autumn. It start to be autumn. It's a little bit cold outside as well. We want to thank you. I say it for me and Alice and Alice as well. That thank you for every pictures, comments, and every photos you put out in the. Our page. I wish you all members, fans to Jon Henrik. We do it for him and also for us, because we all adore this guy, and I hope he gonna the new record will come soon. And I want to wish you all a really nice weekend, and see you soon, and God bless you all. Bye bye.